Hur många siffror krävs för att skriva 500 med basen 10 med basen 2? Och Då kan jag ju bara göra en sån här tabell. Sådär. Och så tänker jag här 2 2.1, till 0, 2 2.5, till 1, 2 uppe till 2, 2 uppe till 3, 2 uppe till 4, 2 uppe till 5, 2 uppe till 6, 2 uppe till 7, 2 upphöjt till 8, 2 upphöjt till 9, 2 upphöjt till 10. Och så sen så tittar vi bara på vad de här här uppe blir för någonting och då tänker jag då använder jag min räknaren. 2 upphöjt till 10, hur mycket är det? Ja, det är 1024. 2 upphöjt till 9, då är det 512 och 2 upphöjt till 8 är då 256. Så 500 i talet 10 det är ju mindre än 512. Så för att skriva talet 500 med basen 10 så behöver jag använda mig av de här positionerna. Och Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så svar. Jag måste använda mig av 9 stycken siffror. För att skriva talet 500 med basen 10 till ett tal i basen 2.